Tjenare, det är jag som är M. Och det är jag som är Mo, och det här är vår YouTube-kanal. Välkomna till andra advent på vår kanal. Alltså det är bara fan. Nej, det är bara 2 veckor till julafton. Det är 3 veckor till nyår. Och sen på tisdagen åker vi. Okej, okay, vill du göra äran? Ja, jag vill göra äran. Oj, ljudvågorna. Och tända både första och andra ljuset. Yes. Kolla den vi har på paketet. Jäkla Ernstvall. Ja. Ho. Jag drömde att han åt barn i vår natt. Jätteknäppt. Jag vill inte berätta den drömmen. Jo, men jag drömde typ att jag var med några barn så här ifrån den skolan som jag jobbar mest på. Och sen så skulle vi gå och göra ett uppdrag i ett hus. Sen så börjar man höra en röst så här, som pratar lite så här runt omkring. Och då visade det sig att det var Ernst, och så kom han in i rummet och sa att han skulle äta upp barnen. Och sen så trodde inte jag på honom, så han skulle bevisa att han gillar människokött. Så han började så här gnaga på sin egen läpp och äta på sin eget ansikte. Så hans ansikte var alldeles blodigt. Men det är i alla fall en Ernst-ljusstake vi har där också. Men det ställer jag lite här borta nu. Nu ska vi baka lussekatter. Ernst, om du ser detta. Äter du barn? Nej. Ja. Nu så ska vi baka lussekatter i dagens video. För det är ju Lucia på... Vad blir det på tisdag. Nej, onsdag. Jag så vi har förberett en deg här. Så vi tänkte bara ha lite adventsmys och sitta och baka ut den. Ja. Vill du ha glögg? Ja, tack. Ska vi prata lite med er och så? Visst är den god? Men nu har jag ju tandkrämsmaken. Jag tror du häller ut till mig. Jag tänkte att... Ska man ta och börja med en liten bit deg, kanske? Ja. Vi fick kritik från mina föräldrar när vi var här och gjorde julgodis att det hamnade sirap i lampan. Så måste man fick så här, nu ser ni inte lamporna, men skriva ner en grej så här och ta ner lamporna och så här. Om ni inte sett den videon, för den kom ut torsdag, så att om ni inte har sett den så där blir det. Länkar vi den här. Hur gör man nu då? Då rullar man den till en lång korv. Så är det jäkla lång korv. Nej, men alltså jag gör, och sen så att de blir lika stora. Ja, du tänkte så. Så skär man loss vita liksom. Vi tänkte att vi kunde ge lite julklappstips i den här adventsvideon också. För det kan ju vara lite svårt att hitta på. Men det är i alla fall att typ göra så här små kit med grejer. Så att man, om man ska ge en biobiljett till någon, då är det ganska tråkigt bara här kuvert med biobiljetter liksom. Utan då gör man istället ett kit typ med liksom popcorn och kanske någon godis och någon dricka och så. Sen biobiljetten, och sen så tar man sånt där cellofanpapper runt. Eller så slår man in det i någon låda eller sånt där, så att det blir liksom lite mer kul så, men jag. För ja, huvudjulklappen är väl egentligen en biobiljett då, men då blir det liksom ett helt biobesök med alla allt snacks och sånt till. Och det skulle man ju även, om någon önskar sig pengar som är jättetråkigt att ge, så skulle man typ kunna göra, man vet om kanske att den personen sparar till någonting, då skulle man typ kunna göra ett kit med så här en spargris och så här. Ja, att man typ lite grejer och lite till olika den sorters pengar, alltså typ lite mynt och lite. Fattar ni? För både du och jag önskar oss ju pengar nu i julklapp för att vi ska ut och resa. Och då skulle det vara jättekul om man fick så här kanske någonting till resan också, som en så här mikrofiberhandduk till exempel. Ja. Eller någonting sånt. Precis. Så att det inte bara är liksom själva respengarna, utan att man får någonting man faktiskt behöver till resan också. Ja, fast det var inte riktigt det jag. Nej, men alltså samma grej riktigt. Men man skulle typ kunna göra så här, ja, men för att vi ska till Asien kit. Ja, men exakt. mest pengar i, men liksom så som du sa. Ja. Så att, ja, men vad finns det mer för sådana kit man skulle kunna göra? Det skulle vara jättekul att få. Typ så här spa-kit. Ja. Kan man köpa... Hudvårdskit kanske? Det kan man ju inte om man får massa sådana här tester och sånt. Om man har det liggande hemma. Men då skulle man typ kunna göra ett kit med det. Ja. Så här spa-grejer så. Ja. Eller så köper man en... Någon typ av kräm, typ, eller se att man köper en skrubb typ. Ja. Då kan man ju köpa någon sån här
handske till. Ja, eller några sådana grejer. Och så gör man det liksom ett så här, i ett så här fint paket så. Ja. Det tycker jag känns jätteroligt. Vi kan så här... Vadå, alltså man kan göra ett sminkkit och kanske man får ett presentkort någonstans på Kicks eller något. Ja, till exempel. Och sen så får man liksom något lite nagellack och något lite så här, någon test och så här. Precis, så att om det är någon som, om man inte riktigt vet vad man ska köpa och den man ska köpa typ och önskar sig så här tråkigt pengar eller någonting eller så här som biobiljett, så kan man verkligen göra sådana tråkiga julklappar till riktigt roliga. Verkligen. Eller typ så här, man skulle typ kunna göra ett spelkit, och nu menar jag inte så här dataspel eller någonting, utan jag menar så här typ till mormor och sånt som gillar så här trisslotter och så här, skulle man kunna köpa någon lott på så här trav och typ så här, ja, någon trisslott, och så skulle man typ kunna lägga in en liten chokladbit där i, att det blir liksom som man kan ta till medan man spelar. Ja, precis, kanske ni? Lite kaffe, för det gillar ju mormor och sånt. Ja. Ja. Exakt. Alltså, den här ser fett goda ut. Verkligen. Och så pärsat på den jäken. Ja, men det är så här ett snuttbil. Varför firar man Lucia då? Varför? Ja. För att det typ var någon tjej som hette Lucia som behövde bli firas. Då ska jag ha den där Lucia-kronan idag. Skulle jag haft. Men varför firar man det i Sverige då? Jag vet inte. Det har man... Jag vet faktiskt inte verkligen. Jag vet inte. Och firar man det i typ USA? Nej. Nej. Tror jag inte. Vad tycker ni om årets julkalender då? Jag har bara sett 3 avsnitt. Har du sett alla avsnitt? Nej, inte idag och inte igår. Har du sett alla sen? Ja, så 5 avsnitt. Tycker du, är den bra då? Alltså, jag hade tyckt den var bra när jag var liten. Jag hade tyckt den var jättebra. Ja, för den är så himla barnslig. Jag vet. Den är liksom så här inte ens, för att ofta tycker jag att när de gör julkalendrar och är typ så här typiska familjefilmer, då brukar det ju vara grejer vuxen, som vuxenskämt och grejer som barn jag ändå inte fattar, men det är liksom jättebra för barn ändå. Ja. Men den här känns bara verkligen, ja, men, för barn. Ja, än så länge är den bara barnslig. Och det är så här, du vet, de ramlar och slår sig och det är lite knasigt. Mycket sånt tycker jag. Ja. Och så här tydligt allting. Ja. De upprepar grejer och så säger de allt som händer och typ så här. Men sen tror jag att, för att det känns som att det är en ganska komplicerad historia för småbarn. Alltså sant. Så det är nog därför som det blir mycket så här upprepa varför saker är som de är och varför grejer händer liksom. Ja, vi är ju gott natur, jag ska. Ja, alltså vi kan ju saker. Vi fattar ju som funkar. Ja, ska jag. Det tidsgränser och sånt. Ja, det är verkligen. Det har vi gjort och sånt massa gånger. Ja, gud på labbar och så. Ja. Det gör man om man går naturbarn. Så välj natur, för då får man resa i tiden. Verkligen inte. Nej. Det man får göra på labbarna på natur, det är typ mäta grejer. Ja, går man bioteknik så har man väldigt kul. För då får man så här... Inte om man går fysik 3, sorry, men det är den sämsta, alltså värsta kursen jag någonsin valt. Jag fattar inte varför. Det var ju... Men det var typ att det var coolt. Det var ju inte, det var ingen som tyckte det. Verkligen. Men det var så här för att jag ville typ vara en av de smartaste. Gör du? Jag tycker ju om fysik. Ja, men det blir så här, det blir ju så här för svårt typ när man, alltså om man inte hänger med på natur, då blir det ju tråkigt. Och det var ju så man hamnade i trean lite. Ja gud ja. Ja, men för att man orkade ju inte mer. Nej. Jag orkade verkligen inte mer. Det blev för mycket. Jag så försöker verkligen lägga saker försiktigt. Men du bankar verkligen. Men jag är ganska aggressiv människa. Ja. Eller så här, inte aggressiv så att jag är så här, sånt. Nej, men med det du gör så hårt och sånt. För det är ju både sen när jag kör bil och så är jag ju också där verkligen. Ja. Jag saknar verkligen gymnasiet. Jag med. Men alltså ser du vad stor den första är? Den går inte från. Vänta, jag ska göra en rolig lussekatt nu i det sista. Får jag då? Jag ska klara. Nej, jäkla kontroll. Nu har ett jäkligt kontrollbehov. Men hon kan inte erkänna sina brister. Hon kan aldrig ha fel. Och även om hon vet att hon har fel måste hon argumentera för det hon sa från början. Jäken. Tack för det, pappa. Min pappa. Oj! Oh my god.
Nice. Okej, jättekul. Okay. Kolla vad bra. Usch, det ser ut som en trypofobia. Elsa. Sen du vet, hål så här. Jag gjorde som lussekatt. Usch, det ser jätteklut i kameran. Jag spyr. Om ni inte vet vad trypofobia är, säg någonstans. Uh-huh. Googla. Googla. Det är jäkligt kul. Här har vi... Wow, alltså! Väldigt stora blir de. Den här jäken har gjort dem. Och vem var det som satte degen på rätt temperatur? Det är bara för att jag har varit hemkunskapsställare. Jättekul. Ska vi smaka på den här bullen kanske när vi avslutar? Ja, jag hämtar varsin. Ja, jag hämtar varsin. Skål då. Men det var gott. Det var jättegott. Tack så mycket för att ni tittar på den här adventsmysen. Och glöm inte att kolla nästa när vi... Vad ska vi göra då? Då ska vi göra Hogwarts som pepparkakshus. Vi ska göra allt från grunden själva. Vi ska göra mallar och allting. Så vi ska bara kolla en bild på Hogwarts. Och så ska vi göra det till pepparkakshus. Precis. Så missa inte den videon. Nej, det får man inte missa. Då blir vi besvikna. Om en vecka. Men vi ses i nästa video. Glöm inte att prenumerera och gilla och dela. Nej. Ha det så bra och ta hand om er till nästa advent. Hejdå! Losers!